Jag är uttråkad. Hej uttråkad, trevligt att råkas. Jag är hungrig. Oh, god dag hungrig, det här är uttråkad. Tuff publik. Jag vill äta nu. Ja just det, det är dags för fika. Ja. Men jag tog inte med mig något. Vet ni vad ungar? Jag tror vi är färdiga för idag. Nej, pappa jag vill inte gå upp. Jo, men kom upp nu, Bingo. Jag fryser. Svep in dig i handduken bara. Jag tog inte med någon. Ja, men skaka då. Jag har inte lärt mig att skaka än. Kom igen nu! Nej, jag vill inte gå. Jag stannar kvar i poolen. Jag kan inte skaka ordentligt. Men hörru, hjälp mig med din syster. Jag tänker aldrig kliva upp ur den här. Det är otroligt. Vi kände att svackade ut oss. Åh, vi måste flytta ut i skogen. Nej, inte den här, för hon har inte badat på 3 dagar. Jag gillar att lukta illa. Farväl, söta, stinkande kock. Jag får väl ta och bygga ett hus av pinnar. Bonjour. Hej. Du vill jouer avec moi? Va? Est-ce qu'on joue ensemble? Jag är inte helt säker på vad du pratar om. Oh, tack! De här är till mitt hus. Min bekänt sparkade ut mig. Oh, une maison, c'est super! On peut prendre les plans pour faire les murs. Oh ja, vi kan ha dem som väggar! Oh, c'est très beau! Nu måste vi få tag på mat. Du kan få 2 ifall du vill ha massa mat. Jag heter inte Bingo. Jag heter... Kranblad. Kan jag få den där, pappa? Jag måste skriva en kranbladsbeställning. Då så, frun. Vad vill du ha? Jag ska bara titta till vårrullarna. Jag tar gärna något superstarkt, tack. Självklart. Jag ordnar det på en gång. Usch, blöt meny. Blä! Kranblad, jag tror inte du kan äta det där på riktigt. Men jag är hungrig. För stark mat. De är inte klara än. Nej, min middag! För stark mat! Okej, då gör vi så här nu då. Hur känns det nu, gumman? Bra, men nu måste jag gå och kissa. Jag spricker. Jag är varros. Ursäkta, Bluey, tänk inte ens tanken! Jag tänker leka bil och regnbåge på vägen dit. Röd bil! Brun bil! Brud finns inte i regnbågen. Just det. Jag tyckte du sa att du visste allting. Det gör jag. Fråga mig någonting. Okej. Vart var jag innan jag föddes? Fråga något annat. Kan jag köra bilen? Den var enkel. Nej. Varför? Du når inte pedalerna. Just det. Grön bil! Men om Bingo sköter pedalerna och jag håller i ratten då? Jo, fast om polisen tar det får ni betala 1000 korvören. De kommer inte ta oss, för vi kan köra jättefort. Fast polisen kör fortare. Men vi har mer bensin, så vi kör längre och då får polisen soppa torsk. Fast då tar de en helikopter. Men då kör vi in en tunnel så att de inte ser oss. Fast då landar de och tar en motorcykel. De kan åka i tunnlar. Men då tar vi 10 röda bilar som ser exakt ut som vår, som kör runt omkring oss, så de vet inte vilken som är vi. Men vilka kör de andra bilarna då? Betjänter! Betjänter? Var ska du få 10 betjänter ifrån? Drottningen! Kära någon honungsfest, det här känns inte helt rätt. Kära någon, vad ni är oförskämda! Kära någon, vad ni är oförskämda! Sluta genast upp att härma mig! Sluta genast upp och härma mig! Larviga terrier! Killar är bäst! Ingen protest! Tjejer är sämst! Det är inget skämt! Chloe, låt mig vara prinsessan en stund. Jag har en idé! Okej. Va? Tjejer är bäst, ingen protest. Killar är sämst, det är inget skämt. Ni har besegrat oss, prinsessan. När ni behöver oss, står vi till er tjänst. Tack så mycket. Vi är framme. Det här är gården där jag växte upp. Här finns det massor med mat till den värna drottningens ungar.
Den här lilla grisen gick på marknad. Och den här lilla grisen såg på. Hörru, det gjorde jag inte. Jag följer också med. Kolla här, Bingo. Tamfen satte dit sitt specialklistermärke. Oj. Ja, men vad tänker du köpa då? Det är frågan. Ja, det är frågan. Frågan. Louie! Indy! Indy, titta! Tamfe gav mig en 50-lapp. Så mycket! Vad tänker du köpa för något? En svår fråga. Kan du komma och hjälpa mig? Ja! Mamma, får jag gå och hjälpa Louie? Absolut, Indy. Jag håller koll på dem. Följ mig! Jättebubblor! Wow! Ja! Det här är kul! Jag sa ju det! Haha, du kan inte ta oss i krokodilen. Jag kan inte hoppa så där långt. Kolla mina små ben. Men bara den här gången. Kanske du har krokodilsäkra skor? Kokos. Just det, förlåt. Men hur ska Snickers kunna ta sig över? Jag vet nog. Kom här, Kokos. Hoppa upp på mina axlar. Hej, Snickers! Ja, vi klarar det! Bra idé, Bluey. Kolla, det här krypet ut som fågelspillning.